Ladda fortare. Ja, jag hoppade av. Jag fick av den senaste. Förra den senaste veckan. Alltså vad jag hade gjort den senaste veckan förra veckan var borta. Jag har klantat och tog bort spelfilen och sen jag skulle ladda in på molnet. Det fanns inte i molnet. Jag hade inte laddat upp sig i molnet. Kaos och sånt, jag hoppade upp. Spelade kraschat och kraschat och kraschat och kraschat. Spelet har kraschat. Bara för att det har haft mods i spelet som har varit trasiga. Trasiga mods. Därför har det lagats. Moddade modden och virken som ger. Här var det här. Den röda är från Placing Store. Här från Mod. Vad har här? Moddad säljplats. Jag slipper här. Stopp. Jag kan leta här. Modded vehicles och ta bort modded vehicles som var trasiga. Därför spelade jag kraschat mycket. Nu, gubbar. Nu ska vi få en funka. Modded vehicles. Här också, här också. Man kan sälja vad som helst. Slippa också en mål på mål. Slippa åka hela vägen. Slippa åka hela vägen. Halva kartan. Hela kartan. Hela överkartan. Man kan hitta en sån här mål på mål. Kolla vad vi hittar. Här, det går inte gräs. Det går inte gräs här. Bara kan jag säga här. Bara. Är det någon gräs här? Så här har jag kört på riktigt.
Och en slipa jag vill köpa hit. Så kul. Så jag åker slipa. Så jag köpte hit. Kraschade inte alls igår. Efter jag hade... Efter jag tog bort att måndade minus. Timmar inte funkade trots det. Månsen funkade inte alls. Därför spelade jag kraschade mycket. Månsen var trots det. Korrupta måns. Det har kraschat spelas. Sälja gräset. Hur det som helst här. Bara kör hit. Till matade säljplatsen här. Placerar ut här. Honungen här. Honungen här måste man också köra upp dit. Långt ända upp bort. Gå ut och sälja här. Allt annat går att sälja, trä och... Här vi moddade... Modern Wiggle. Då tog sig det, här har vi... Så. Också moddat. Här kan man sälja trä, stockar och sådär. Sälja träd. Rätt minst. Jag slipper åka hela vägen. Oj. Slipper åka hela vägen. Bekvämligheter. Det är bekvämligheter. Ska köra sig här. Alla gräs slipper oss här. Lightsaber. Blå, grön och röd.
X-Arbeiter. Lövblås. Här är vatten. Vatten. Där kan man fästa den när man fästa fram på min rosa grävmaskin. Där kan man fästa fram här. Nej. Gräskant där, så jag också fixar bort. Så är borta. Två stycken. Ja. Min egna väg här, snarare. Lyser här. Det är asfaltväg här.
vatten var det. Vi ska rätt. Ska vi kontrollera vatten. Så kan du få köra så rätt. Vi ska rätt mot sig rätt. Vi ska bli spelat här. Mycket bättre. Så man ska spela rätt. Spring rakt in i deras himmel. Fantis. Buske. Slag igenom buske. Bort. Busk borttagare. Busk borttagare. Kom tillbaka, kom inte mer. Jag kommer inte riktigt förbi längre här. Kom inte mer. Stolparna hindrar. Den lilla balen. Okej. Vi är. Men precis där var vi. Han är en liten traktor med min lilla barnmaskinen. En små barnmaskinen. Sånt. Det tog slut på byggplatsen på den här mappkartan. Sälja saker för oss. Jag sålde bilen, pickupbilen, skåpbilen, brandbilen. Nej, nog ingen jag har. Bussar, skåpbilar, brandbilar, ingen jag har. Då så. Vi har. Jag har fast staket här och åker ner.
att när vi vattnar bara, vad är det? Här är ingen saket. Här är ingen saket som funkar upp, som det finns. Så saket, saket här. Här äger jag inte marken, så jag har gått här. Det är något staket, staketet. Det är något staket här. Och det är något staket här också. Så långt det går. Det är något staket som går. Det är mark, mark här. Klippar inte mark. Där går den. Elskåpet här. Där gick Jag ska bara köra. Jag har ju den här solcells. Please. Y la casi pasa. Hey, how you doing, sir?
about that. Weepsy dig, dig up. Forget. Vi ser vad bygger saker här. Vi ser upphöjda på allt. Vi ser upphöjda på allt här. Vi ser vad man bygger. Upphöjda på allt. Ja, så här då. Det här svacka också. Jag byggde inte fel åt honom.
I gräset. I gräset. I gräset. Här också är det. Och den här. Gick här också. Det här också är det. Det här är min och det här. Jag köper den marken också när vi är här. Det här är det här fältet här. Bredvid här, det fältet här. Till vänster. Fältet här, det fältet här. Det här fältet har jag. Kolla, jag klipper här också. Coolt! Klipper här också. Hela vägen upp här. Den här stora här bara. Det är bara. Och nu vill jag göra här. Här är det bara förut. Här var till Bärbe. Här var till Bärbe. Coolt, det var så här också. Nice här. Jag äger den här marken här också. Så här. Jag har alla ogräs. Och här är rosa blommor, rosa blommor. Vilka äger här? Mark jag här. Vilken mark jag här. Nu kollar jag också. Nu har jag en upp till gränsen. Testa också. Funkar, det funkar. Ah, funkar också. Det funkar. Stopp här. Jag har aldrig klippt här förut. Nu kör jag också. Här är det gräna. Vad coolt, då kör jag här också. Den här också. Nice. Med det här. Så bara med gräs och gräs igen. Så här också. Funkar också. Ha coolt. Det är ett tågspår. Ska du upp här?
springa så här. Kan du inte? Här kan du inte. Kan du hitta någon i gräs?
Är det stenar på? Där är det. Det är stenar. Fältet. Jag kan hämta sten. Ser jag. Det går. Det är knastbyggen. Det är massor med stenar. Jag ser att det är nya stenplockarmål till exempel. Så att den måndag så här stenplockare. Jag testar. Nya stenar bara. Jag har min gräs i går. Ögrumba. Här är det bra. Här är det. Det här är inte han. Här är också min mark. Här är min mark, så här är min. Så han lilla gräsklippan här också. Får ge gräs här som gräsklippan. Hej! Vilken ramp här också. Wow, nice här! Ja.
how can we keep it up? Gräs, trimmer och köra med här. Gräs här också. Det var inget bra. Får man något extra gräs här. Extra gräs här. Jag ska ta bort sen med skogsgris här. Klippa ner det här. Ja.
Här har vi gräsimmer. Klipp och grus. Missa också. Nej, jag har ingen körbord. Så fort. Inte ens styr, styra. Snart fullt. Kör för fort. Det är gräspil. Klippa allt först. Kör för fort, alltså jag måste säga ingenting jag ska göra. Snabbt. Jag ruskar det jag ska göra.